Hej allihopa, gott och välkommen till nästa video på min kanal. Vet du, Oliver, det är lite svårt att styra den här mackapären så. Nu är vi inne i Roblox fantastiska värld och idag ska vi spela till Titans Go. Men jag är inne på fel till Titans Go-spel. Och det är svårt att göra för jag har telefon på sängen. Så det är lite svårt att filma här för mig. Sådär ja. Men jag är just inne på Fetty Titans spel. Så jag klipper bort det här. Så nu är jag inne på lätt. Det här är Fetty Titans spel. Välkommen till Teen Titans Go. Vem ska vi vara? Först ska vi vara Robin, Raven, Cyborg, Starfire eller Beast Boy. Ja, Beast Boy vi tar Beast Boy. Okej, bakom. Jag vet hur Beast Boy gör. Om ni har sett Teen Titans Go-serien så vet ni vad han kan också göra. Nu vet jag bara för säkerhets skull för vet vilket lätt håll. Vet du vilka tal vi går? Boom. Fel! Jag tar kattungen! Nej! Då fick jag äta. Ja. Nej. Vi klarar inte riktigt. Nu måste vara Robin. Om man fyller helgen så kan vi vara Robin. Robin. Robin har kommit det har kommit tusentals filmer om Robin. Har du gjort någon film om har du gjort någon film om Starfire och Beast Boy Raven? Nej. Bomb då rang dess katte. Det var lök bomb. Bomb då rang dess katte. Dessa slaget i det har talang. Jag är Robin Green. Jag är Robin Tokyo. Jag vet inte hur jag bär till sändigt. Okej. Titans Go! Bam. Plan B! Det funkar inte att använda rökbomben här. Jag måste hitta ett sätt. Men först måste vi göra en dig. Vi måste spöra allihopa. Vi måste spöra allihopa, men först måste vi göra en grej. Starfire försöker döda mig. Bra. Det var så här. Vi ska ta dem här. Men först måste vi göra en sak. Knäck ett ägg, vet jag. Hörru, bort nu! Bomb! Det ska jag ta till den här talan. Hörru, kom tillbaka nu. Knäck ett ägg, vet jag. Kaka! Jag försökte springa bort härifrån. Knäck ett ägg, vet jag. Kaka! Ja. Robin slås mot Robin. Jag försökte mitt bästa. Raven! Jag ska ha med oss sätta. Ja.
Ja, så du ska få. Wow! Jag vill tänka utanför boxen. Sluta ner i kommentarsfältet om jag är en bra slåssfightare. Stormfire! Nej! Be Raven. Stormfire! Vi måste göra någonting! Asla, möt oss! Sätt oss! Funkar inte. Asla, möt oss! Sätt oss! Asla, möt oss! Sätt oss! Varför skapar jag ingen portal? Jag måste fokusera! Där! Asla, möt oss! Sätt oss! Asla! Asla möt oss, sätt oss! Asla möt oss, sätt oss! Han flyger iväg. Asla möt oss, sätt oss! Asla möt oss, sätt oss! Funkar inte! Fokusera, Raven. Fokusera, Oliver, du Raven. Titans. Asla, möt oss! Sätt oss! Det funkar inte. Ska man inte pröva att vara en skurk? Bombe! Bombedoran! Howl! Vad hände? Nu funkar det. Jag är otrolig. Nu är det dags att få göra Teen Titans. En gång för alla. Så brukar de göra i serien. Så brukar de onda skurkarna säga. Grrrr! Boom! Robin, den där jag ska få för en gång skull. Boom! Boom! Bam! Boom! Ja! Atla, möt oss! Sätt oss! Boom! Run! Titans så kan ingen besegra mig. Ingen kan besegra mig. Endast Justice League kan inte ens besegra mig. Ingen besegrar mina ofattbara krafter. Ja, boom bam. Ass. Det finns bara en skurk som kan förgöra världen. Och det är jag! Asla, möt oss! Sätt oss! Jag ska börja slid. Nej, mina katter. Asla, möt oss! Sätt oss! Asla, möt oss! Sätt oss! Varför funkar det inte? Jag har mött dem precis. Nej. Ja, buffa. Buffa! Asla, möt!
Jag fick det här. Roar! Vilddjuret i mig har släppt lös. För fightas. Det finns bara en Taro. Titan så det måste. Bombedolja. Det är Starfire. Du ska få din bongbang. Allt jag kan få göra mig. Jag behöver vatten så mycket bättre skurk. Jag behöver en bättre skurk. Jag kommer den här. Ho! Go! Boah! Peace boy! Nu flyger jag härifrån. Hej då, skoj! Hej då, TNTNTNNS! Jag! Blir superskulken! En gång för alla. Jag är cool. Jag ska spränga mig in! Det funkar inte, jag prövar. Raketbomb! Gör så här. Vi prövar med raketbomb. Raketbomb! Åh nej. Bollbomb! Nej. Raketbomb och volleybomb! Hjälp dig inte till. Och vi spår i samma smörpunkt. Vi har bara en sak att göra. Tion, den svann inte. Hörni, jag måste avbryta den här videon just nu. Vi ses nästa gång. Tänd nu igen. Och tack och hej, Lumenbuster!